Ja, vi älskar ju varandra. Men vi kan bara ligga med andra. Exakt, exakt. Öppet förhållande. Oj, men gud. Vet du, det känns inte så himla fräscht att sitta här hemma i soffan nu. Ja hörni, vad menas egentligen med ett öppet förhållande? Det är ju såklart väldigt olika från par till par. Men om man slår en liten snabb googling så är det typ att man har fria sexuella förbindelser och kan vara intima med andra utanför sin relation utan att det betraktas som otrohet. Så hörni, det finns väldigt mycket att prata om, så vi tar och rullar igång. Och i dagens video så har vi lite härligt gästspel utav min skådespelarkompis Johanna Yoda, som jag gick samma teaterklass med. Så det är jättekul att hon är här och skådespelar. För jag och Yoda satt och snackade lite grann om det här med öppet förhållande och liksom vad det innebär och lite så. Och om man inte vet så mycket om det, hur skulle man då känna om någon tog upp det på typ en första dejt? Kul att du kunde komma på så kort varsel. Mm. Hur många syskon har du? Ja, två stycken faktiskt. Ja, öppet förhållande. Har du tänkt på det? Ja eller nej? Mm. Ja, sharing is caring. Ligga med andra så? Nej, inte tänkt på det. Barn? Hur många vill du ha? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Tror jag måste gå faktiskt. Ja. Går du nu? Du kan inte tänka dig att donera lite sperma! Ja, mina tjejkompisar hade behövt lite. Det var ju så fin genetik och så. Hejdå! Det är bara du och jag. Vi hittar en annan. Ja, lite väl på liksom. Ja, men i mitt huvud så känns det typ som att det mer kommer upp i liksom långvariga förhållanden. Men om man är i en relation och vill liksom ha ett öppet förhållande, undra hur det liksom ser ut när man tar upp det. För tänk om den ena parten liksom verkligen vill ha det och den andra parten har liksom aldrig ens tänkt den tanken och vill inte alls det. Ska jag fråga dig en sak? Ja, men vad bra att du kommer, för jag tänkte fråga dig en sak också. Du tänkte det? Ja. Vill du? Vill du gifta? Öppet förhållande? Skulle inte det kunna vara något för oss? Vad som händer? Vad gör du? Fuktskada. Det är en fuktskada här. Jag tänkte på det jättelänge. Vadå, jag har inte känt något. Jo, det är en stor buckla. Det måste vara när vi spillde vatten. I vår kök. Ja. Men gud, först känner jag. Nej. Vad sa du? Jo. Nej, men alltså, jag har bara tänkt på det om du och jag skulle ha ett, liksom, ett öppet förhållande. Alltså, för du och jag, vi älskar ju varandra jättemycket. Men liksom, man måste tänka på det att kroppen, det är ju bara ett instrument. Och att liksom, varför ska vi låsa våran sexualitet bara för att vi älskar varandra? För det vet vi ju liksom, vi vet ju vad vi har. Jag har hört att det kan vara jättefarligt med fuktskador, sätter sig i bihålorna och... Nej, det ska jag kolla upp. Jag ringer rörmokare. Men vi kan ju prata om det sen, alltså det är ingenting vi behöver bestämma nu, älskling. Men det där känns som en ganska så här lång process, alltså om jag utgår från mig själv, liksom, hur man måste hinna smälta och sådär. För jag är ju tillsammans med Marcus och vi har ju inte ett öppet förhållande, och det känns som att öppet förhållande kanske beror lite på hur man är som person och hur man tycker att en relation ska vara. Ja, men för vissa par kanske det är superlätt att ta upp det här och båda känner att det är absolut det de vill. Du älskling, jag läste en artikel förut. Typ såhär, om man skulle hamna i en sån fas liksom i ens förhållande, att det är liksom såhär dötrist och tråkigt och dåligt och... Torsiktsliv. Och då kunde man ha ett sånt här liksom lite mer öppet förhållande. Ja! Precis! Ja! Det skulle ju kunna vara någonting för oss. Ja, vi älskar ju varandra. Men vi kan bara ligga med andra. Exakt! Ja! Det är jättebra! Du vet, Lina, grannen. Ja, men
men för alla människor är ju verkligen helt olika. Vissa är liksom jätteöppna och andra inte alls det. För jag och Marcus kan ju få extremt många frågor om hur det är att vara tillsammans med någon som skådespelare och spela någon annans flickvän. Och det är ju liksom en helt annan sak. Ja, men det är ju på låtsas. Det är inte alls samma sak. Det är ju liksom skådespeleri. Ja. Men ett öppet förhållande, det är ju en helt annan grej. Och jag tänker lite grann så här, undra hur det blir med svartsjukan. Ja. Alltså hur man tänker sig in, alltså, eller hur man, om man föreställer sig att så här, ah, men min partner ska vara med någon annan på, alltså på riktigt, undra hur det känns. Ja, man måste vara jobbigt om man är svartsjuk. Ja. Oj! Men gud! Lina? Ja, det här är ju då min städerska och hundvakt som kommer tidigt idag. Som ska gå, hämta soporna och gå. Okej, då tar jag soporna så länge då. Ja, det var inte så mycket sopor idag så det gick snabbt. Så här jag hade tänkt mig. Det var precis det här jag har tänkt mig. Och tack Lolo för att du var med och hoppade in i den här sketchen. Men om vi ska gå tillbaka till den så känns det som att det kan bli lite stelt liksom. Men man kanske sätter upp väldigt tydliga regler. För att det kan ju kanske bli för jobbigt med alldeles för mycket detaljer. Vet du, det känns inte så himla fräscht att sitta här hemma i soffan nu. Men skärp dig. Ja, men det gör inte det. Ta inte på mig med de där fingrarna. Men, vet du förresten vad hon gjorde? Det var så himla... Hon så här, men sök tag på något vis så här. Men så här. Fattar du vad jag menar? Det var så här, men sök tag samtidigt som det blev så här sensuellt. Och sen så blev det lite hårt och sen blev det liksom mjukt. Och sen så här... Jag vet inte, allt tillsammans är liksom som en god blandning, så här, dra in det i matberedan, blanda runt. Det var helt otroligt, jag fick liksom en hel buffé av explosioner till hjärnan. Jag vill inte höra om alla de detaljerna. Jag vill inte det. Hon var väldigt bra på detaljer. Vilka detaljer hon lade med så här. Det var så sensuellt och så närvarande. Det var inte dekadent utan det var konsekvent. Nej. Vet du vad? Vi skiter i det här. Oh, fy fan. Jag hade ju sagt det här. Det här skulle bli gå bra. Ja, alltså det känns som att man verkligen måste vara väldigt öppen kring det här. Och verkligen diskutera och ha liksom tydliga regler för vad som är okej och inte. Och en viktig regel måste ju vara med vilka är okej att man är med och inte. Är liksom kompisar ett absolut eller absolut inte? Du älskling, jag har tänkt på det här nu när vi ska börja ha lite öppet förhållande och så. Det här med att liksom ligga med varandras kompisar. Oj, gick det bra? Vattenläckan har jag inte följt upp på. Va? Nej, det har jag inte. Jag har faktiskt hört, jag läste att en vattenläcka och fukt det kan sätta sig i benmärgen och allting. Ja, det är livsfarligt. Va? Men jag ska nog passa på att ringa till Stefan rörmokaren. Får det här löst? Vattenläckan, ja. Okej. Nej, du. Förresten. Om du tycker att det är helt okej att vi ligger med varandras kompisar. Vet du? Då ligger jag med din bästa vän Marcus. Känns det bra? Ja, fast det där är bara äckligt. Nej, men vadå? Bara för att du vill ligga med han då, eller? Men nu får du väl ge dig. Nej, du. Jag ringer Marcus på en gång. Jag gör inte. Ska han komma hit? Ska vi knulla? Nej, men...
Nej men alltså, det finns verkligen så otroligt mycket att prata om här. Det känns som att det här är en hel bok liksom. Alltså tänk om jag skulle göra en del 2 på den här videon och vi skulle kunna få med ett riktigt par som har ett öppet förhållande och typ ville berätta om det och typ svara på frågor och så. Vad intressant det skulle vara alltså. Men om ni känner någon som har en öppen relation och skulle tycka att det var kul att vara med och prata om det, så får ni jättegärna tipsa dem om den här videon och skriv till mig på Instagram eller mejla mig. Allting står här nedanför. Sen får man ju verkligen komma ihåg att det här med öppet förhållande, det funkar jättebra för vissa relationer och vissa som är öppna och tycker att det är en rolig grej, och andra vill absolut inte ha det. Man är olika och det är okej. Tack så mycket hörni för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte kolla in Johanna Jodas Instagram och TikTok, hon lägger upp massa roligt. Tack också till Lullo för att du hoppade in här. Så kul att du var med. Sen får ni inte glömma att prenumerera på kanalen, och så ses vi ju som vanligt måndagar 15:00. Ha det bäst nu hörni, vi ses snart. Tja! Jag håller mig på den här, hur fan alltså. Ska jag ta upp mig? Marcus tycker att mina nysningar låter som pistolskott. Det måste vi hålla mig, det är jättekul. Så jag kan inte hålla mig. Det är så roligt, han sitter så fint här nu också. Åh, kom hit. Kom hit, du måste känna den här. En liten fis från den här nu. Okej, vi kör. Det är jättesvårt att andas in den här tycker. Ja, han är jättenöjd, men det stinker som fan här alltså. Jag skulle bara göra så om det gick.